meg i farmen. Hva er det for noe? Doppler? Ja. Ja, just det. Den har vi for å lysne på pulsen. Ja. Gud, vad roligt. 700 watt. En miljon. Nu ska vi se, hur känns detta? Vill du... Det känns fantastiskt. Det känns bra. Bra. Hur är det? Ska vi höja styret eller någonting? Eller det... Det blir bra. Det blir bra. Det blir bra. Jaha, okej. Ja, det kanske vi ska göra då. Ja, ska optimera, Andreas. Ja. Okay, det är max där då, så... Min mamma var liten. Jag ska inte prata. Jag tror aldrig jag ska prata mycket. Då blir det väldigt liten. Mellan 5 och 6 sekunder tog det, så skulle vi säga 34. Hej Andreas! Kan vi få ett leende in i kameran? Heja, roligt! Det blir ju starkt. 310 watt! Och nu måste du klara. Bra! 310 watt. Förra... Kom igen, kom igen! Kämpa! Kom igen nu då, kämpa på! Kom bra, Andreas! Kom igen här nu då! Fint! Kämpa på! Kom Jonathan, engagera dig! Woo! Heja! Ja, Emma, hur känns det för dig nu så här inför arbetsprovet? Jag känner mig tachycard. Tachycard. Jag har intentionstremor. Ja, här har vi då Andreas arbetsprov. Det är lite svårbedömt. Ska man skriva ut hela? Än så länge. Det här är flackaste sträckor. Det är ganska flackt. Ja, tack så mycket. Jag undrar mitt. Vad blev det? Är den här sadeln bra för mig? Vad fick Andreas till slut? Det är hemligt än så länge. Det är hemligt än så länge. Ja, det är hemligt än så länge, men vi kommer att avslöja så småningom. Spännande. Absolut. Spännande. Ser mycket fram emot detta resultat. Bra, det ska ju bara ut 4 sidor. Så här knappt 3 minuter in på arbetsprovet. Ja. Känns det bra? Det känns okej. Om du tittar där på bröstsmärteskalan, vart ligger du då ungefär? Ja, en 2. Jag känner att jag är lite andfådd. Lite andfådd? Ja. Ja, hur menar du då? Gör det ont eller? Ja. En 7a. Och ansträngningsgraden där? Ja, nu är vi väl på en 3a. En 3a ungefär. Vi är faktiskt på en 3a helt seriöst. Det är något ansträngande. Ja. Ja. Snart uppe i 140. Oj. Det är bra, Emma. Snart uppe i förväntan av mitt förmåga. Det känns så. Det är bra jobbat nu. Kom igen då. Jag tycker du håller lite för högt varvtal. Nu är det grönt igen. Ja, men nu är det bra. Kom igen då, lillpatten. Kom igen här nu då. Kämpa på, kämpa på, kämpa på. Det är ganska hög andningsfrekvens här tycker jag. 250 watt är det nu. Kom igen lite till bara. Du är snart nära. Du kan sluta nu. Ja, kom igen då. Kom igen lillpatten. Kom igen. Kämpa på, kämpa på, kämpa på. Trampa på här nu då. Sista biten på uppförsbacken. Ja. Woo! Mycket bra jobbat. Snyggt lillpatten. Mycket bra jobbat. Bra. Åh, fint. Ta det lugnt nu när du, innan du går och lägger dig på britsen så det inte blir eller så. Mm. Mm. Oh. Det var fan jobbigt. Vad var det som gjorde att du fick sluta här nu? Vad var det som var jobbigast liksom? Andningen och benen. Andningen och benen. Jag blev andfådd.
Andfådd. Jag kände med andfådd i bästet. Ska vi sätta dyspné då, eller? Tycker jag. Ja, eller fibromyalgi. Ja, hur känns det? Är det mixade känslor? Ja, det är blandade känslor. Har du ångest? Ja, jag är nervös. Ska jag slänga på dig en femma också, Skand? De ser allvarliga ut här. De undrar ju hur det ska gå. Cyklar du åt fel håll där, Jonathan? Det är framåt med cykeln. Cykla fram. Cykla. Andreas, kan inte du tolka så att han cyklar framåt? Kan du cykla? Så, bra. Ja, hur känns det nu? 270 watt? Det är jobbigt. Vad kan du säga på skalan? 8. Det är bra. Det gillar vi. Jättefin teknik där med tramporna. Trampar ju åt rätt håll och allting. Mm.